Redo. Será todo un placer aplastarte como un vil insecto. Ja, uppfattat. Ja, ska ske. Ja, order ska ske. Uppfattat, ska ske. Uppfattat. Ja, re. Ska ske. Ja. Ska ske. Ja. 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 Vad är ditt kommando? Jag är på väg. Redo. Kommand. Ja. Ja. Ska. Ja. Redo. Ja. Ska ske. Ja. Ja. Jag är på väg. Hugga. Redo, hugga. Bygga. Ja. Hallå? Hugga. Redo, jag är på väg. Gruvarbeterska. Ja. Gruvarbeterska. Redo, gruvarbeterska. Kommand ska ske. Ja! Ja! Ska ske. Redo. Jag är på väg. Ja. Jag är på väg. Ers majest. Ja! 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 Redo? Ja! Ska ske! Ers majestät, hör! Kommandör? Ja! Ja! Ers majestät. Redo. Bygga. Bygga. Bygga, bygga. Ja. Ja. Hacka. Ja, uppfattat.
Kommandör. Jag är på väg. Ja. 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 Ujda. Redo. Ja, jag är på väg. Jag är på väg. Ja! Hallå? Redo. Jag är på väg. Hugga. Jag är på väg. Gruvarbeterska. Ja, jag är på väg. Ja. Jag är på väg. Faderligt kul. Rilla! Uppfatt! Ja! Ska ske! Uppfattat! Ja! Kommand. Kom. Ja, jag är på väg. Ja. Order, anfall, ska ske, uppfattat. Ja. Redo. Ja. Ja. Ska ske. Ja. Ska ske. Ja.
Jag är på väg. Adeligt kommando. Redo? Redo? Ja. Redo? Ja. Redo? Och ska ske. Ja. Uppfattat. Redo.